13:35, det er nesten like som 13:33, men en annen funksjon, så har vi y like med x opphøyd til 2, så tar vi 6x, og der har vi 5. Denne gangen så har vi a større enn 0, så vi forventer oss at det blir så. Maks minimipunkt, så har vi a. Har kurven en maksim eller minimipunkt? Vi har minimi. Hvorfor det? Derfor at vi har a er større enn 0. Vi har den. A er like med 1 der. B. Bestem kurvens nullstelle gjennom at løs ekvasjon x opphøyd til 2, så tar vi 6x og dermed 5 er like med 0. Det beror på om ni klarer faktorisering, så har ni negativ 5 multiplicerar med negativ 1, det er også negativ 5. Men om jeg adderar dem så får jeg negativ 6x. Så jeg forventar at x av 1 er like med 5. X av 2 er like med 1. Den forventar jeg. Men for er som kan inte faktorisera så tar vi PQ-formel. Så vi har negativ p som er negativ 6. Dividerar med 2. Så har vi plus minus, här är negativ 6, dividerar med 2, upphöjt till 2, adderar med 5. Så har vi 3 plus minus roten ur. Det här är 3, så har vi 9, oj, den här är minus. Så vi måste få bort den här. Minus 4 där, är 5 där. Så har jag 4 där, då blir det plus minus 2. Så har jag x av 1 nu, så har jag 5, 3 plus 2. Och x av 2 har jag 3 minus 2, eller 1, som jag har sagt det redan där. Ska vi ta C. Ange kurvan symmetrilinje, så har vi den första delen bara. Den första delen av PQ-formeln, då är det 3. D. Bestäm koordinaterna för kurvans vändpunkt. Så har vi 3, den första. Och vi ska lösa y då. Så har vi y är lika med 3 upphöjt till 2. Vi använder den här funktionen. Så tar jag 6 multiplicerar med 3. Och därmed 5. Så får jag 9. Så tar jag med 18. Och därmed 5. Då har jag negativ 9. Och där med 5. Och där negativ 4. Så har jag negativ 4. Vad är det som vi räknar nu? Kurvans vändpunkt. Eller vår minimipunkt också heter det. I. Vilken punkt sker kurvan i axeln? När x är lika med 0. Så har vi y är lika med. Den här är 0. Där är 0. Då har vi 5. Så y är lika med 5. Skulle vi skissa den, så för att kunna skissa så har jag y, x och y. Vi kan använda de som vi har redan. Vi har 0 och 5 där. Och vi har 3 och negativ 4 här då. Och vi har också kunna använda 1 och 5 som vi har haft här. Så när x och den här är 0, den där är 0. Noll ställer de ju. Ska vi titta? Ska vi göra exakt samma som vi har gjort här. Här är vår skiss, 0 och 5. Så 0 och 5, där är det. Och sen 3 och negativ 4. 3 och negativ 4, där är det. Sen vi skulle ha 1 och 0, där. Och 5 och 0, där. Så här är det. Så det skulle se ut så här. Och sen vi skulle kontrollera det med miniräknare. Ska vi titta med vår miniräknare. Om det är sant.
Har vi exit då? Har vi vad? Vad är det för? Har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Adderar med 5. Om vi draw. Ser det så. Och vi skulle leta efter. Vad skulle leta efter? Vi skulle leta efter. Svaren. Minimipunkt. Kan vi väl kolla på den. Så har vi G-sol. Fn där. Och sen vi tittar på. Minimipunkt. Minimi F3. Så får vi 3 och negativ 4. Här är vi nu. 3 och negativ 4. Och sen vi skulle leta efter. Och där hittar vi också. Symmetrilinje där också. Sen vi måste ha. Letar efter g-sol igen då. Root. Så har vi 1. X är 1. Och den andra. X är 5. Så hade vi. Jag hoppas att vi hade så. Den kommer vi. 5 och 1 då. Och sen. Vad mer skulle vi leta efter? Vändkoordinaterna. Det har vi gjort redan. Vad är den nu då? X-axeln, så g-sol igen, root, så har vi där, nej inte root, förlåt, y-intercept, f4, där, y är lika med 5, hoppas att ni ser det, y är lika med 5 där. Då har vi gjort rätt då, och vår, där har vi, så det ska se ut så. Det är lite annorlunda som ni ser här därför det är lite spridda på bredden där. Men lättare att se här. Går så. Så. Ja.